Vad behöver man egentligen för att lyckas på isen? Jo, man behöver koll på vart fiskarna rör sig, hur de beter sig under säsongen eller kanske till och med under dygnet och hur man fiskar sina beten rätt. Alltså, egentligen så kokar det ner till tid. Man behöver tid på isen för att lära sig. Men det finns en genväg. I vårt fall sitter han där ute och är en av Sveriges absolut skickligaste sportfiskeguider. Och idag tar vi rygg på honom för att lära oss allt vi behöver för att bli bättre på isen. Nej, men idag så ska vi försöka göra en liten ABC i regnbågsfiske och reda ut när, var och hur, med vad och så vidare. Oj, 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 hoppsan. Oj, oj, oj. Okej, hur ska vi få upp det här då? Det här är en bomb. Det här är en bomb. Det här är en stor fisk. Minst någon gång jag var med farfar på lokala regnbågspölen hemma. Fan, då kan det inte varit många äpplen hög, du vet. Ja, för inte så länge sedan så släppte vi en regnbågsfilm här på kanalen. Och vi fick en väldigt massa bra och intelligenta frågor kring just regnbågsfiske från isen. Bland annat hur kan snö påverka, var ska man söka fisken och så vidare. Och det finns en man som är helt rätt för att svara på de frågorna. Och den mystiska mannen är Ove Johansson. Han är heltidsfiskeguide. Grym på trolling, grym på isen. Så idag som sagt ska vi hänga på honom och ställa alla de här frågorna och få alla svaren. Ja, Ove, hur länge har du fiskat? Oj, oj, oj. Så länge jag kan minnas. Och det här fisket vi håller på med idag, regnbågsfisket, det är ju faktiskt en av de hörnstenarna man började med. Mm. Jag satt faktiskt igår när vi hade bestämt att vi skulle göra det här att tänka tillbaka lite på när var första gången jag satt på isen och höll på med det här. Och det måste vara mitten 80-tal. Men det här är ju ett fiske som alltså är väldigt lätt tillgängligt. Oh ja, det passar alla och man kan ha olika ambitionsnivå i det också. Man kan sitta och fiska statiskt eller som vi gör nu här, sitta lite mer aktivt och röra på grejerna. Så det här är ju ett fiske för alla och jag tror att de flesta uppskattar det. Kanske inte de kallaste dagarna på året, men om vi får en sån fin vinter som det verkar bli nu och man får en riktig våris där man till och med kan ha plusgrader ute på isen så är det ju fruktansvärt njutningsfullt, ja, alltså. Ja, verkligen. Det är heller oftast inga liksom, 2 mila vandringar heller, utan man kan parkera i närheten på de här sportfiskeområdena och ge sig ut på isen på ett ganska enkelt sätt. Så till exempel har man barn eller tvärtom, man har gamlingar med sig som inte kan springa flera kilometer, så är det väldigt lättåtkomligt och trevligt. Det känns rätt stabil den här fisken. Ja, men det är det som är så roligt med regnbågsfisket, de är ju så starka. Ja, alltså letar man efter någon form av liksom kämpaglöd jämfört med mycket av andra pimpelfisket. Jag tänker på abborre, lake etc. Det är ju här man har lite Formel 1-fiske. Oj, ja. Oj, det här är en stor fisk. Och sen det du säger med abborre. Med abborre. Alltså om man är ute efter stor abborre men vill lära sig drilla fisk från isen. Här kommer en jättefin fisk. Vi ska se om vi kan lyckas få. Nej, han gick ner. Så är ju regnbåge skitbra att träna på. För man vill ju inte bränna en stor borre. Liksom. Nej, nej, nej. Och inte en stor. Ja, den där är fin. Jäklar, vackert tecknade. Ska vi se här då. Om vi kan få något grepp om den här. Oj, oj, oj. Oj, oj. Hoppsan. Ja, det var en start. Snyggt. Vilken start. Jädra, vilken fin. Ja, jag kände på mig redan från början att det här, det var en riktig, riktig, riktig bit. Ja, men kolla teckningen. Jäklar, vad tätt. Fläck i den här liksom. Ja, och så det här lila skimret liksom. Fruktansvärt vackert båge. Det här är nog på en tvåpanners. Stunds på tvåpanners, det tycker jag. Snyggt! Grymt! Bra start! Vi ska flytta och det är ju en sån fråga som kommer. Hur ofta ska man flytta? Hur mobil ska man vara? Ska man sitta och vänta ut regnbågen eller ska man leta rätt på den? Vad säger du, Ove? Det finns egentligen två vägar att gå.
Man kan välja att sätta sig på ett väldigt strategiskt ställe där man vet att regnbågen brukar hitta sin föda. Och det kan vara en vass kant, en fin udde eller någonting. Men ofta så fisk! Gött! Förlåt! Där. Gött! Det har varit en bra förflyttning. Gött! Ja, som Ove sa, det gäller att hitta ställen där de äter. Och det är så var det här. Ska se. Ska jag guida lite? Ta bort den där. Ja. Ja, vad roligt. Den här klippte ju på sked. Där. Då betyder det att här är fisken mycket mer aktiv. Ta det lite vackert där. Ja. Så att jag satt mig i den. Krokan också där. Där, perfekt. Så. Snyggt. Origami-bladen. Grymt. Då kan man titta lite liksom på hur fisken har tagit där. Den har tagit stenhårt i käkvinkeln. Så den här har absolut inte tvekat, utan den har gett 100% på det här betet. Den sitter så klockrent inte bara går. Han har garanterat nypet över skeden. Och när Mogge kände trycket så har han krokat och satt sig perfekt. Så här har vi ju hittat rätt ställe och rätt bete direkt. Här har jag inte suttit mer än 2 minuter, nej, max. Nej, men så är det. Nu kommer vi ju sitta givetvis här och nöta lite. Men hade vi nu inte fått fisk, då skulle jag säga att vi ser max 5 minuter i hålet. Max 5, ah, okej. Okay. Tills vi hade fått kontakt. Ja. Och där hade vi sedan lagt våran tid. Ja. Så skulle jag säga. Max 5 minuter i hålet, så att säga. När du letar nytt. Precis. Om du inte är en sån person som har fiskat mycket regnbågar, du har fiskat mycket i det här vattnet. Nu är det fisk där. Nu är det fisk här. Ska vi se, kommer en lite mindre firra. Där ja. Här har vi en liten sprattel. Här har vi åter en fisk som liksom har behagat att ta ett stillastående bete. Ifrån VMC, Mongo Jig Head. Med 2 små maggot att ta på. Och nu ser vi ju liksom, nu har vi ju kommit precis till den här platsen, men uppenbarligen så går det ju att fånga fisk både på aktivt och statiskt bete. Absolut, för det som hände var att du kom över till mig och snackade. Absolut. Lämna spöt i hålet och den klippte den och stod helt still. Jajamän, den här hängde helt. Det var tur vi inte blev av med grejerna. Ja, dagens första regnbåge för min del tog på origami-bladen. Det är ett litet skeddrag med lite annorlunda form. Förmodligen därför döpt som den är, som ett vikt papper liksom. Och det gör att den här fladdrar väldigt mycket i droppet. Den ställer upp sig liksom, den sjunker inte vertikalt utan snarare horisontellt så här då. Så att den fladdrar väldigt ner, som ett höstlöv brukar jag säga. Så att den här gillar jag att fiska med rätt så höga aggressiva rörelser. Få upp den i vattnet så fladdrar den ner och så får den stanna. Då jobbar jag lite med spöt bara och sen stora lockryck igen och så fladdrar den ner. Det gör att den syns långt och ger fisken tid även i droppet att upptäcka den och klippa den. Och det gjorde ju den här, utan tvekan. Jag vill prova den. Mm. Så nu fick du på guld. Jag fick på guld, ja precis. Nej, jag kör blå. Ja. Jag är blå kille. Det som jag tänker med den här typen, såklart, de fladdrar ju väl, eller roterar ju mycket. Så att det är bra att fiska, eller sätta lekande en bit upp så att man inte tvinar linan. Ja, annars blir det total. Precis, och då när det stannar så står det bara snurra liksom. Så att... Vill du veta en sak? Mm. Alltså, jag har inte fått se de här än riktigt, men den kanske i digitala världen. Ja. Och trots att man har fiskat i 40 styva år så är det alltid lika roligt med massa nya grejer. Ja, visst är det. Man blir som ett barn på julafton. Jag vet. Och det här är ju ett bete som sagt är helt nytt för min del. Och nu har du visat att det levererar direkt och det ska bli skitspännande att prova det här. Ja. Där ja, kolla! Det kom dagens första öring. Ja, här ser man, det är lite mörkare. Det är ju ändå en skogssjö det här, men jag ska inte säga att den är fullt humusfärgad så, men det här är en riktig grannöring. Så nu har vi hittat rätt och nu är vi inne ändå under metern och tittar. Och det är för att vi vill ju åt alltså skafferiet, som i det här fallet är den lilla vassen och vegetationen vi har. Och det är där fisken går och petar och letar sina olika insekter, nymfer, pupper, husmaskar etc. Ja. Den här fisken tänker jag faktiskt att vi släpper. Den här, nu är det inte så kallt idag så att jag tänker att vi släpper tillbaka den här. Den får simma vidare. Ja, nu vart vi lite avbrutna i snacket här då så att får vi börja om lite från början. När man letar regnbåge i ett vatten så
så kan man faktiskt tänka lite som när man fiskar den på sommaren, att den håller till vid uddar, vasskanter. Om man vet att det finns gräs bredvid strandkanten och sådana grejer, då är fisken där. För regnbågen så här års, den lever i regel på insekter, alternativt riktigt små fisk då. Och ja, har du då en vassbälte eller så vidare, så börja leta fisken där. Det, alltså vid skafferiet, där brukar fisken hålla till. Sen finns det som sagt lite olika tänk hur länge man ska sitta i hålet. Men kommer man in i ett område helt nytt, så skulle jag säga att man bör inte sitta längre än 5 minuter. Du ska få en indikation på att här finns fisk inom 5 minuter. Sen flyttar man sig 5-10 meter och så följer man den här gräsbältet, vasskanten eller vad det så är. När det gäller djup, i de vatten som jag fiskar i är ju ofta skogssjöar. Och där skulle jag säga att jag finner fisken mellan 1 och 3 meters djup. Mycket djupare är extremt sällan vi fiskar. För i min tanke så är det inte stor chans att fisken hittar föda just djupare än 3 meter. Så där den äter, det är mellan 1 och 3 meter. Eller letar sin föda då. Oh ja, we have a screamer, som man säger i Amerikat. Vad händer här? Här har vi en riktig rulldragare. Han är helt vild, han är överallt. Han är överallt. han är helt överallt. Ja, det här är en riktig, riktigt fighting glad fisk. Han går. Han är riktigt arg. Den kritiska biten är ju alltid, oj oj oj, vad han går. Den kritiska biten är ju alltid vid hålet. Det är där man ska ha is i magen och ta det lugnt. Och det är också en fördel, tycker jag, med lite längre spön. För det blir lite mer förlåtande liksom, istället Absolut. För korta stumma. Som... Ja, pimpelstickan ger dig inte speciellt mycket fördelar i det här fisket. Nej, ja, men jag håller med. Alltså, helt ärligt, släng de där gamla tråkiga stickorna och skaffa ett lite längre spö. Det blir så mycket roligare faktiskt. Oj, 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 vad den går. Du har bättre känsla och förhoppningsvis har du större chans att kunna landa din fisk med framförallt slibroms och ett lite längre spö som är förlåtande vid de här ganska kraftiga rusningarna och huvudskakorna då. Inte sett fisken än faktiskt. Tog den på skeden? När den fall ner, precis som du sa. Exakt, jag gjorde ett lite lätt tryck. Den var ner och bara liksom den hade i stort sett stannat. Ja. Då kom det ett karatehugg. Ja. Sätt fart på grejerna men låt det pausa däremellan. Det här petet gör ju jobbet åt dig. Ja. Gör du knycken upp, sen behöver du inte tänka. Liksom. Du behöver inte tillföra något mer än själva knycken upp. För sen kommer den med gången när den faller ner. Oj, oj, oj. Hoppsan. Oj, oj, oj. Okej, hur ska vi få upp det här då? Det här är en bomb. Det här är en bomb. Kom bakåt lite medan. Kom där. Snyggt. Kom det en till. Snyggt. Ja, grym fisk. Grym fisk. Jäklar, vilket kul. Drag. Ja, de är så starka. Kolla här. Det här är över 2 kilo också. Ja. Som den första vågen. Det är svårt att handlanda så här stor fisk. Så här kan man ta hjälp av en liten krok. Ja. Helt klart. När isen lägger sig på regnbågsvattnena, då går ju vattnet från varmt till kallt och fisket är ganska avvaktande. Alltså då är fisken lite mer försiktig, den är lite lugnare i födosöket och då tycker jag att man ska ha en mer medioker inställning till just till lockryck eller det statiska fisket brukar ofta dominera de första isarna. Ja. Men det intressanta är sen att när väl isen har fått ligga där med sitt lilla lock och fisken vänjer sig vid det kalla vattentemperaturen och så vidare, då kan det bli helt åt andra hållet att du måste röra på grejerna. Ja. Alltså du måste ha ett aktivt fiske och
Ju senare på säsongen du kommer, nästan ju mer aktiv bör du vara med grejerna. Mm. För att locka till hugg. Ja. Det är en ganska bra tumregel. Första isen, ta det piano. När isen har legat bra, börja jobba mer och mer. Ja. På det här med snö på isen och alltså kala fläckar och så vidare. Jättebra input att du tar upp det. För har du en snötäckt sjö, då är det inte mycket att göra. Då får du fiska där du tänker att fisken är, eller vid dina potentiella fiskestråk då, eller födosöken. Du får fiska om det. Jajamän, det ska jag. Och då har du inget att göra. Men har du fläck i is eller så vidare, då är det så här att våra laxartade fiskar har ju en riktigt god syn. Så att då kan jag faktiskt tänka mig att sätta mig på en isfläck. Ja. Om det finns en snöfläck på isen, om det är i det området jag vill fiska. För att då söker de snön som skydd. Ja. De använder den här snöfläcken som ett tak. Då kan de vara. Och är det tvärtom att vi har en ganska snöbeklädd sjö, men i ditt potentiella fiskeområde så har du en bar fläck som trycker igenom ljus. Då kan det bli tvärtom. Då sätter man gärna i kanterna på den här fläcken. Mm. För att då har fisken enklare att leta föda i ljuset. Ja. Och som sagt, har du en superfin kärnis det första där och som är helt kristallklar, då kan det kan vara svårt att få dem att komma in under dig. Då kan man till exempel göra en riktig fuling, ta med sitt liggunderlag. Mm. Antingen ligga på eller sitta på så att du täcker dig själv. Då ser de inte handrörelser. Nej. Och så vidare. Precis. Tvärtom, har du haft snö liggande länge, ta med en mobil snöskyffel. Mm. Skyffla, yeah. Liksom 3x3 meter. Sätt dig där, i ditt favoritområde. Ja, kul. Fan, du har ju lyckats riktigt bra. Jag ligger efter, jag måste springa bort i mitt hål. Nu får du öka. Ja, solen börjar så sakta ligga gå ner. Och det är ganska korta dagar så här års. Så det gäller ju att vara effektiv och fiska på liksom. Så vi har hoppat över lunchen till exempel idag för att kunna fiska så mycket som möjligt. Men jag tycker vi har fått, dels har vi fått mycket fisk och så har vi fått en jäkla massa bra tips från Ove. Förhoppningsvis så kanske vi kan klippa en fisk till innan det är dags att bryta. Ja, till det här fisket med skedar så har jag kört med ett nytt spö. Det här är egentligen ett set som heter Infrared från 13 Fishing. Levereras med spö och rulle. Det här är en 26 tums medium light. Det är en perfekt aktion tycker jag. Alltså den är inte för mjuk. Det är mycket ryggrad både för att kroka och drilla fisk men också för att driva ut betet. Så att du får liksom, när du lyfter, har du ett för mjukt spö så är det spöet som böjer sig istället för att driva liksom betet så att det får gång och ut i sidorna och sådär. Så att perfekt kombo tycker jag. Jag gillar att fiska med haspel. Också. Däremot så jag öppnar liksom aldrig bygeln för att fälla och få ut lina utan då jobbar jag mer med att dra ut den för hand. Man kan såklart öppna och släppa ut men risken är att det hasplar av och kanske fastnar i iskanten. Så jag personligen gillar att dra ut den och sen fiska. Om man ser till andra typer av rullar så till exempel Descent och nu ska vi se, där har vi freefall-rullarna. Det är en annan typ av rulle som man också kan välja. Skillnaden mellan Descent och Black Betty Freefall är att om vi kollar på Black Betty Freefall-rullen här. Den har en så kallad Freefall-tangent där du frikopplar spolen. Så att trycker du den då är spolen frikopplad och betet kan falla fritt genom vattnet. Så fort du släpper den så är liksom bromsen engagerad och du kan börja fiska. Supersmidig funktion, lätt att släppa med vantar och så vidare. Den funktionen har du inte på Descent. Där frikopplar man på sidan här, på veven istället. Funkar också jättebra, bara trycka så fort du börjar veva så har du engagerat bromsen. Den har en funktion som jag gillar som inte finns på Black Betty. Och det är den här, du vet när man är ute och fiskar två stycken och grannen börjar knarra på den. Det är ju superkul att drilla fisk när det knarrar, så enkelt är det. Så den är lite enklare, lite billigare, men en superbra instegsrulle. Och det finns en väldig mängd såna här nya, moderna, coola pimpelspön och rullar från 13 Fishing.
Jag kommer skriva i beskrivningen till videon en massa olika modeller och länkar till vår hemsida där ni kan läsa mer om dem. Men jag tycker faktiskt, som vi sa tidigare, att det gör fisket så pass mycket roligare att drilla på de här längre spöna. Det blir både roligare och effektivare. Så att kolla in det. Det är värt det. Det kostar några hundralappar, men vad fan, vad ska du lägga pengarna på annars då? Snyggt, vi satt där borta och pratade. Titta. Prylar, du smyger iväg och drar den till. Ja, jag var tvungen att kliva iväg en bit här och testa. Ja. Strös allt i såren, jag har fått alla. Men så är det ju proffs också. Ja, det får man väl kalla det kanske. Så att, ytterligare en på din supersked. Ja, origami blade. Ja, högg med en gång. Så fort jag bytte hål, kom ner. Skitroligt. Ja, vad roligt. Fisk. Kul. Då blev det en till i alla fall. Jajamän. Innan vi bryter för dagen. Nej, det jag kan ha sett max 30 sekunder i hålet. Ja. Jag tänkte liksom att nu vi fick fisk på ena sidan ön, så tänkte jag att om vi satt oss på ungefär samma djup på andra sidan ön, så om det går att stryka fisk där också. Fan, du vet vad du pratar om. Ja, jag har gjort det förr. Du har gjort det förr och nu har du dessutom delat med dig, så nu får ju fler chans att göra det. Och det är så jäkla kul det här fisket. Absolut. Och alltså nu, passa på nu i vinter, för det ser ju ut att bli en riktigt fin vinter. Verkligen. Så att jag tycker att det är inte varje år vi har en sån här fin vinter. Precis. På de här breddgraderna. Ja. Och sen är det ju så här att vill man fördjupa sig i det här ännu mer, så kan man ju faktiskt boka dig till ett sånt här fiske, eller trollingfiske, eller gäddfiske. Alltså fiskeguidning är ju nästan som en snabbkurs. Man behöver inte se det liksom som att det här måste jag göra för att jag inte kan det. Men här har man chansen att ta genvägen. Alltså. Absolut. Ta vara på informationsbanken som guiden sitter på. Men du, stort tack för idag. Grymt. Detsamma. In på charterfiske.se förresten och kolla in allt som Ove och hans nya kollega Johan ställer till mig ute på vattnet. Det blir grymt.